UC Bostad hjälper företag med sekundsnabba värderingar av småhus och bostadsrätter. I verktyget Ortspris har du tillgång till omfattande information och försäljningsstatistik på Sveriges samtliga 5 miljoner fastigheter. Genom oss får du marknadens bästa statistik över Sveriges bostadsrättsföreningar, deras ekonomi, nyckeltal, lånevillkor, energiklass samt ett komplett bostadsrättsregister. Vi stresstestar månadsavgift mot förändrad ränta och larmar för ekonomiska risker. UC Bostad erbjuder även en sekundsnabb information om fastighetens ägare, pantbrev, taxeringsuppgifter, avtalsrättigheter, energiklass och klimatrisker. All fastighetsinformation erbjuds även snyggt sammanfattad i den nya rapporten Fastighet Plus. Våra kunder har tillgång till en mängd olika sökfunktioner och har möjlighet att bevaka förändringar på fastigheter. Sammantaget får de en hög nivå av kvalitet, uppdatering och automatisering. Så om du behöver se vad ett hus i Haparanda är värderat till, se dess ägare, pantbrev och taxeringsinformation och klimatrisk, se prisstatistik över ett helt område i Ystad eller få reda på hur en bostadsrättsförening mår, så får du svaren hos oss. De tre tjänsterna i UC Bostad ger dig fullständig och tillförlitlig information om Sveriges samtliga fastigheter. Tjänsterna kan du antingen välja att använda direkt på vår webbportal eller i ditt eget system via API. När du vill veta mer, uc.se/bostad.